fan, då är vi här inne i lövhyddan och käkar lite frukost precis. Det är det här då som man sitter under den här lövhyddofesten i såna här hyddor över hela Jerusalem. Man kan gå in lite vart som helst. Och det hela handlar ju om då att påminna sig själv om den här ökenvandringen. När man satt inne i då lövhyddan eller tabernaklet som var ett slags tält. Och då har man där lite kvistarna på taket här och så vidare. Så det här är en tradition då. Men om vi tänker då nya förbundet, så det gamla förbundet var ju liksom det heligaste och allting. Det var ju i templet och så vidare. Men i nya förbundet är det ju mer att det här templet har flyttat in i våra egna kroppar genom den helige ande. Att vi är den helige andes tempel, står det om i Nya testamentet och sånt där. Så det är absolut viktigaste. Sen tror jag inte det är någon liksom att det motsäger det här med att det tredje templet ska byggas i Jerusalem där vi var igår och så vidare. Utan allting hänger ihop och det finns liksom ingen motsägelse mot vare sig det ena eller det andra. Varför vi hela tiden då försöker att förandliga saker. Vissa tror inte att det ska bli något tredje tempel och ja, så där. Det är för komplicerat. Man vill inte tänka så mycket på det. Och då pratar man bara om det här med helige andes, att vi är templet då i våra egna kroppar. Men det här är faktiskt varför vi tänker så lite grann. Det är det här på grund av den grekiska filosofin, alltså grekisk tankesätt kom in då efter apostlarna hade då evangeliserat i Grekland och Italien och de här de hedniska kontinenterna. Eller länderna, menar jag. Och då börjar vi också då ta in det tankesättet. Och där i det grekiska är det ju hela tiden det här att det är skillnad på det fysiska och det andliga. Man helt enkelt separerar det. Och sen så vill man göra det en stor skillnad däremellan. Men i då det judiska tankesättet så är det hela tiden då att det fysiska och det andliga hänger ihop. Så det finns det världsliga Jerusalem, eller det Jerusalem som vi såg igår, och sen finns det det uppe i himlen. Och det liksom hänger ihop. Vi behöver inte tänka att det ska vara det liksom hänger ihop hela tiden. Medan då det här grekiska så vill man hela tiden göra det till två olika saker, fast egentligen då hänger ihop. Och samma sak då med templet och kroppen här som jag pratade om, så är det ju det att det hänger ihop. Det är ingen motsägelse mellan att det både ska byggas ett tredje tempel och att vi är templet. Så vi ska ut och kolla lite mer här nu på Olivberget bland annat och se lite därifrån. Så häng med, så fortsätter vi under lövhyddofesten som sagt här i Jerusalem. Så jag ska bara förtydliga en grej här just nu. Vi pratade ju om första videon där att lövhyddofesten är på den 15:e dagen i månaden. Då vi börjar. Och den 15:e dagen då i den här månaden, det är alltså följer ju månkalendern. Så att det är alltid en fullmåne. Så precis här bakom mig nu så ser ni där fullmånen. Så det är också en grej med det här med lövhyddofesten. Och en intressant grej med påsken också då, som också ska firas, det står det 14:e dagen, men 14:e och 15:e är alltid en fullmåne, som det utgår från månen då. Så, grejen med våran kalender då, västerländska kalendern, som egentligen är då en solkalender som kommer ur det egyptiska, och sen tog romerska katolska kyrkan över det. Det är inte då det bibliska egentligen, för ibland så är inte då påsken på en fullmåne, utan det är lite annorlunda, men judarna firar ju alltid fortfarande fullmåne på kalendern. Men det är intressant då med påsk och lövhyddofesten att det alltid är fullmåne. Ja, tjena, då är vi här på Olivberget. På
och lite faktiskt udda ställe. Det är inte den här vanliga platsen där man ser gravarna nedanför och ja, det turiststället så att säga. Även om det kanske är mer då troligt att Jesus satt mitt emot templet på den platsen. Men det här är också mitt emot templet, så vem vet, det kan också vara den här platsen eller någonstans här i närheten. Men det här turiststället är ju det som de flesta går till. Det var väldigt svårt att ta sig igenom stan här. Det är väldigt mycket trafik här på Lövidofesten, så man får hålla till godo med det man får. Eller där man kommer fram helt enkelt. Väldigt trångt överallt. Och mycket poliser som stannar trafiken för att det inte ska bli för trångt för alla som är här. Ja, ni hör sirenerna går lite här var. Så det är mycket som händer här samtidigt. I alla fall på det här berget ska Jesus komma tillbaka en vacker dag. Och han ska stå med sina fötter på Jerusalem. Och vi ska ta och läsa lite mer bibelord då. Nu ska vi tipsa egentligen vidare till den här livestreamen som vi gör hela tiden på Christ Divine Yard Assembly Facebook-sidan. Och där kommer vi gå igenom lite mer. Vi ska läsa det här, just profetian i Zakaria bok. Där det står just om hur det kommer vara när Jesus kommer tillbaka. Och det här kriget och grejerna. Och det är också det här med östra och västra Jerusalem som kommer vara då. Nu finns det ju östra och västra Jerusalem, men det är inget sådär att det är någon, egentligen är det ett Jerusalem just nu, men då kommer det vara verkligen splittrat. Så ja, vi får se hur det blir. Det är den här tvåstatslösningen som inte är då välsignad av Gud, det är ju enstatslösningen som är välsignad av Gud. Men vi ska läsa det här Zakaria i alla fall, så kolla in då Christ Divine Yard Assembly Facebook-sidan så kan ni se ännu mer härifrån. Här var en liten kortis bara. So, see you there if you want to know more. If this is enough for you, then that's enough. Ha det bra. Lövhyddofesten i Jerusalem. Man ska ju som sagt vara glad. Det är liksom en commandment att vara glad. Jag vet inte alltid känner det, men att man har ingen ursäkt att vara ledsen. Vi firar att Gud befriade egyptierna från slaveriet och de kom ut till friheten. Även om det inte var så lätt i öknen heller. Men det blir ju bättre när de kommer in i landet. Det finns i alla fall historier om att judar till och med i koncentrationslägret då, när det var Lövhyddofesten, så firade de och dansade ungefär som det här. Intressant. Jericho Road, östra sidan Jerusalem, ner mot Kidron-dalen och Tempelberget. Ja, då är vi här i mitt emellan bergen. Tempelberget där uppe och sen har vi Olivberget här på andra sidan. Så mitt emellan här. Och där idag finns ju en dal som heter Kidron-dalen. Så här uppe då, ni ser där, har vi den här så kallade Golden Gate. Jag ska försöka zooma in den sen, men Golden Gate i alla fall. Och det är därifrån då, där Jesus ska komma in. Just nu är den stängd tills han kommer. Eller Messias kommer. Så även judarna tror ju på det här. Och mitt emellan där står nu är det den så kallade Kidron-dalen då. Många kungar är begravda. Och mycket annat har hänt. Och det är den här dalen som David kallar i psalm 23 för dödsskuggans dal. Alltså the valley of the shadow of death. Den här. Och just nu ser vi inte så mycket skuggor, men när vi går
mellan den där dalen så kommer man se mycket fler. Att det är liksom, det är skuggigt för att det blir så djupt och så vidare. Ska se om vi hinner göra det, men annars har vi en annan video som jag laddade upp innan om just den där dalen där vi ser skuggan ute där. Mellan Olivberget och Tempelberget. Och nu om ni kollar ner här, jag pratar om Dödsskuggans dal. Här går solen ner ganska fort, så man sällan det är sol där nere. Dödsskuggans dal. Man kan ju se nu här när vi gick ner här, så solen lyser inte så mycket här, man säger. Så det är det han menar. Så det är både en fysisk plats och det kan vara andliga platser också, men det är framförallt mycket mer fysiska grejer än vad vi tror. Och sen har vi då Olivberget här till höger och Getsemane trädgård ska vi gå in i alldeles strax, som är alldeles här bredvid också. Så väldigt mycket på en plats, hur mycket bibel som helst. Vi står i Bibeln som sagt. Det är där han handlar om. Ja, då står vi här och kollar ut mot öknen, ner mot Jeriko och Jordanfloden, den här öknen där Jesus frestades och så vidare. Här har vi vägen som leder ner till de sakerna. The Jordan Valley. Så intressant, vi ska kolla vidare och se hur långt vi kan komma. Vi får inte köra in med våran bil här nu då. Vi får inte köra till Jeriko, då måste vi hyra en palestinsk taxi driver. Med den här bilen som vi har så får man inte göra det med israeliska registreringsskylten då, eller hyrbilarna. Får man inte göra det inne på Västbanken, den så kallade Västbanken. Egentligen är det ju inget. På Jesu tid var det ju inte Israel splittrat, i och för sig då, av romarna, men det riktiga Israel kommer inte vara någon delat land eller så där med olika vägspärrar. Men just nu är det så. Så det är bara att gilla läget. And someday it will be one land and one God of all. Så vi kollar vidare här. Den lyser.